Kan du bestämma den andra roten till en andra grads ekvation om du vet att den ena roten är z1 är lika med 3 plus 2i. Förklara. Jag tror jag har ju förklarat innan här, i den här. Jag har ju sagt att de är konjugata hela tiden. Alltså det plus och minus är exakt samma siffror, men konjugata är de. Så det är den som vi ska göra här. Så det måste vara z2 är lika med 3, så tar jag med 2i. De är konjugata. Vi hade plus där. Jag ska bara ändra den till minus, så får jag den andra roten.